Okej, Malin. Ska se. Här är steg. Här är stort steg. Stort steg. Stort steg. Ja. Bra, följ bra, bra, bra. Jag följer din röst. Bra. Och här. Okej. Och så stopp. Här. Och vänd dig om. Aj, aj. Förlåt. Ser du eller? Trampa på min fot. Sitt. Oh. Okej. Okay. Bra. Och. Men vad är det för något? Ta ner händerna med en blunda. Okej. Den. Så. Och nu får du titta! Vad fint ni har gjort! Wow! Och en massa saker som jag gillar också. Körsbär och grejer. Men Malin, nu undrar ju alla varför det är din sista dag idag. Kan du inte berätta lite om vad det är du ska göra? Jo, självklart. Jo, men alltså, nu i sommar så ska jag spela in ett helt nytt program som heter Fixaräventyret. Ja, så jag kommer spela in det tillsammans med Dante och Amanda som ni har sett i Fixafesten. Mm. Och precis som det låter så kommer det bli ett stort äventyr. Och vi kommer vara ute i skogen, alltså i naturen. Och så kommer det bli massa tävlingar. Och så kommer vi ha med oss ett gäng medverkande som kommer att utsättas för de här tävlingarna och det här äventyret. Mm. Och så kommer det bli mycket bygg och sådär också. Mm. Ja, så det kommer bli ett jättespännande program och så kommer det att visa sig i januari sen. Mm. Det låter ju hur spännande som helst. Ja. Verkligen. Vad är det här? Har ni någon hemlighet eller? Höger eller vänster? Okay. Vänster. Ja, du får den ändå. Tack! Är det till mig? Ja. Men alltså, vad gulliga ni är. Kan man bara slita upp eller? Ja. Ni har paketerat bra. Lakris! Mm. Alltså ni är bäst. Gud vad gulliga ni är. Ni vet precis vad jag gillar. Mm. Tack! Vill ni smaka? Ja. Jag sparar inte på lördag. Det där paketet, det är också till mig. Ja. Kanske. Det borde det väl vara. Så till Malin. Men den är inte från oss. Det kanske är från chefen. Ja men ni vet, jag är ju ändå hans favoritprogramledare. Han kanske vill säga hej då och tacka liksom. Ja. Se här. Wow. Skuggsläm! Ew. Kolla här. Ett brev. Hej Malin. Jag kommer att sakna att busa med dig. Jag får passa på idag, hälsningar sommarskuggan nummer 5. Nej. Jag är glad att det faktiskt är din dag och inte min idag. Passar det? Du kanske också blir skuggslämmad. Ja, fast brev smittar inte liksom. Ja. Nu spannar vi in dagens filmer. Mm. Först ska vi titta på Fåret Shaun. Sen blir det Gecko och Jesse i bete. Och sen ska vi titta på Vilse i Oz. Ja, okej. Okay. Ska vi kolla på Fåret Shaun då? Gärna. Mm, vi kollar. Vem ringer du? Dilan. Från Maxat. Hallå, du har kommit till Dilans telefonsvarare. Jag är tyvärr otroligt upptagen just nu och jag orkar inte läsa. Så att du får jättegärna skicka ett sånt här röstmeddelande till mig så lyssnar jag sen. Och så kanske jag ringer tillbaka, jag vet inte. Jag är så himla upptagen. Ha det bra. Jaha, hej Dilan. Det här är Angelica Prick och... Malin. Från Sommarlov. Ring oss nu, det är viktigt. Hälsningar Angelica Prick och Malin. Från Sommarlov. Latmask. Hej då! Men alltså, det här är ju lite skumt Angelica. Varje gång jag ringer till Dilan så kommer telefonsparet på. Ja, alltså. Och att hon inte ens orkar läsa sms, det var ju lite konstigt. Alltså det här är ju högst skuggmisstänkt. Mm, det är det verkligen.
Men du, Malenka, det är så bra att du är här. För då hinner vi prata om den nya skuggledtråden. Ja. Och det är toalettpapper. Mm. Vilka använder toalettpapper? Alltså, jag tänker ju typ att alla använder toalettpapper. Alltså, alla måste väl gå på toaletten, eller? Yes, det är ju så. Ja, Dante, han går mycket på toa. Det är jag ett vittne på, kan jag säga. Ja. Och Dylan. Ja. Och. Men draken. Använder draken? Alltså, jag tittade på mig. Jag har ingen aning. Ja, fast det för sig, jag har aldrig sett en hund torka som en toapapper, så. Ja, det är sant. Okej. Ja, men skippa draken. Ja, då. Vi gör det. Ja. Och David. Och Ann, absolut. Ja, dotter såg jag faktiskt att hon gick på toa när hon var här. Ja. Men vet du vad? Vi fick ju faktiskt en till skuggledtråd i fredags när Adrian Macchius var här. Vi kan ju kolla hur det såg ut. Där hade du tur! Det fanns alltså en ledtråd i avsnitt nummer 10 av skuggserien här, Angelica. Mm, och det galna är ju att det är ju vi. Ja, så du borde ju veta vad det finns för någonting här. Mm, ja, jag kommer faktiskt inte ihåg. Gör du inte det? Nej. Vilken tur att jag har tagit reda på det då. Jag vet. Men jag tänkte så här. Ni ska få gissa vad det är. Okej, ni ska få tre alternativ. Mm. Är det satsumas, alltså clementiner? Eller är det ett par skor? Eller är det en kudde? Angelica, vad tror du? Svårt. Tick-tock, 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 tick-tock. Schysst att stressa liksom. Tiden går. Tick-tock, tick-tock. Nej, nu vill jag... Kudde, kudde. Okej, kudde. Vad tror ni? Okej. Ja, vi ska ta reda på det rätta svaret. Så Angelica, vill du ta bort den? Okej. Frågetecknet. Det var ju clementiner. Clementiner! Bra jobbat ni som gissade rätt. Mm. Clementiner. Grymt. Mm. Att jag inte såg den. Jag kom faktiskt ihåg att ja, den måste vi sätta upp ju. Ja. Jag ställer den här då. Ja, gör det. Men hur kan vi koppla det till de misstänkta då? Ja, men Dante, han är ju kock. Han gillar ju att jobba med allting som går att äta. Så han har ju definitivt... Han ska ju ha en clementin där. Ja, verkligen. Men frågan är om det finns någon mer. Mm. Det finns det säkert. Vi får klura på det. Förresten, nu ska du och jag titta på Jekko och Jesse vet bäst. Bajsvulkan! Alltså, tur att inte vi har en bajsvulkan här. Alltså, då är det till och med bättre med skogsläm faktiskt. Ja, det är... Ida, vad är du? Letar efter underjorden och vinterskuggans kartbitar. Säg till om ni ser något. Absolut. Självklart. Post! Kom, Ida! Ja! Älskar på oss. Oh. Nej, ingenting där. Ja. Oh, men jag sticker i huvudet. Två stycken. Hittar du också, Ida? Ja, bra. Kolla! Här är jättemånga. Får jag börja? Ja. Okej. Här. Här är sommarskuggan och vinterskuggan. Från Sigrid i Hägersten. Är ni med nu då? Ja. Petunia Daedalus. Och där står det fulländad. Hon kanske tror att Daedalus är sommarskuggan då, eller? Mm, jag tror nog det. Tack Sigrid, det var jättefin. Här har jag en superfin teckning med massa fint glitter. Och det bästa är att den föreställer er. Ser ni? Angelica med skuggstensmaskinen. Och där är du, Malin. Ja. Och Alex. Och sen så ser vi även sommarskuggan, vinterskuggan. Och en höstskugga. Spännande. Dun, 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 dun. Ja, men vi hinner ju inte med en till, eller hur? Nej, du orkar inte med en till. Nej, det är inte. Och kolla här då. Här har vi, apropå höstskuggan, här har vi ju faktiskt vinterskuggan och sommarskuggan i alla fall. Mm. Kan man leka med dem lite så här? Nu kommer jag att spruta snö på er. Nej, jag kommer att skuggslämma er. Nej, du får inte skuggslämma dem. Jag ska spruta snö. Ja, och så vidare. Den är från Ellie Strömgren ifrån Saltsjöbor. Man kan ju leka med hur länge som helst. Tack. Superfin. Ja, verkligen.
Och här då är från Einar, 7 år. Och här ser ni ju att vulkanen har fått ett utbrott. Och vi är precis på toppen här. Och så är det ju sommarskuggan och vinterskuggan och på talen. Supersnygga, Einar. Tack. Jättefint. Och här har vi en annan specialare från Hanna Åkerborg, 9 år. Och om ni är med nu så kommer det att poppa. Och hjälp mig här. Titta, ser ni? Det här är alltså när sommarskuggan jagas av vinterskuggan från utanför SVT-huset. Ja, ja, men det var ju med skuggserien. Ja, precis. Jättefiffigt. Men alltså, tänk vad mycket bus sommarskuggan har hunnit med redan. Alltså, det känns som att den är busigare någonsin i år, eller hur? Mm, ja. Och då har det bara gått 2 veckor av sommarlovet. Jag vet. Nej, kom inte närmare. Busa inte med mig. Du har ju redan gjort det. Ta någon annan. Ta Marcus. Alex, säg inte så. Nej. Mamma, nej, vad är det här? Det är inte sant, så det var äckligt. Och är det seriöst snö? Vinterskuggan. Där är du ju. Jag har väntat på dig. Välkommen till sommarlov. Inte nu. Stå helt stilla nu. Annars ska det bli ett utbrott. Stå still! Sommarskuggan! Alltså, jag måste faktiskt gå och packa nu. Sovsäck och liggunderlag och myggstift. Det får du göra sen, för nu ska vi titta på film. Ja, och vi ska kolla på Vilse i Oz, The Dirties hundnappad. Ja, den där finkfinkeror fubskurk är sannoliken en skurk. Men var du där, Angelica? Yes! Den är supertung. Vad är det för något? Alltså, hjälp mig vrida då. Ser ni? Ja. Nej, men det här är en skuggfälla som vi har fått in. Lyssna här. En godisskuggfälla. Sommarskuggan kommer att tro att det finns godis i lådan. När den stoppar in handen i hålet så låser handklovarna fast den. Hälsningar, ninja. Så att det är handklovar här inne helt enkelt. Så bara... Men det är supersmart. Så, ja, men ta av den helt enkelt. Men den verkar väldigt tung. Ja, vi får nog hjälpas åt. Ja. Vänta, ska vi försöka lägga upp den på din rygg här? Yes, det låter bra. Okej. Är du med? Ett, två, tre! Yes. Ja. Okej, rakt fram va? Ja. Lite till. Okej. Okay. Har vi den? Vänta, Nära! Okej. Okay. Där! Vad gör vi nu? Vi gömmer oss. Såklart. Här. Sådär. Ni har packat färdigt. Angelica och Ida! Nu är det dags för mig att åka. Hallå? Såg ni var de tog vägen? Oh, mitt godis. Det ska ju inte stå här. Det ska jag ha med mig ju. Nej, jag satt fast. Hallå! Kan någon hjälpa mig? Hjälp! Men Malin! Den där skuggfällan var ju inte till dig, den var ju till sommarskuggan. Jaha, jag trodde att det var mitt godis. Ja, men kan någon hjälpa mig att komma loss här då? Ja, men alltså den där nyckeln var ju i kuvertet som brevet låg i. Jag
Och det ligger ju någonstans här. Var då någonstans? Var är nyckeln? Ja, men jag kan väl inte hålla reda på alla bollar och ruskanor och... Angelica! Så, vi behöver inte bråka. Malin, du stannar där. Ta det bara lugnt. Jag och Angelica går och letar efter brevet, okej? Okay? Angelica, var såg du någonstans? Här inne, eller? Ja, jag tror det. De är jättekul och så. Jag kanske kan försöka... Hallå, kan ni skynda er? Alltså, jag måste åka snart. Bussen går. Öka! Så typiskt. Sommarskuggan! Nej, inte! Du får inte komma längre. Nej, du kommer... Sjös! Stopp! Nej, jag har varit jättesnäll i sommar. Du, nej! Nej! Nej, du behöver inte göra så. Ja, sommarskuggan har hänt. Oj. Och det är till och med nere i shortsen. Jag hittar nyckeln i alla fall. Ja, den ville nog säga hej då. Ordentligt. Varför flinar du? Okej. Så. Oj, vad skönt. Ja. Ja, okej, men det får väl vara okej för den här gången då. Det är ändå min sista dag. Mm. Vill ni ha lite kram eller? Nej, nu! Jag säger stopp. Ja, men det är väl dags att säga hej då, eller hur? Ja, det är det. Jag kan inte låta mig stirra på det. Det ser riktigt rysligt ut faktiskt. Jag kommer ju sakna er jättemycket. Ja, och vi kommer ju sakna, sakna dig. Ja, och jag kommer sakna er. Glöm inte bort att ni är bäst i världen, okej? Okay? Alla ni där hemma. Ha en jättemysig sommar med den här nu. Hej då, puss!